Hej och välkomna. Vi ska fortsätta och vi ska nu prata om WordPress Codex. Vad är det där för någonting? Så lite grann om vad WordPress Codex är för något och hur man kan få hjälp av det där tänkte jag vi skulle ta och prata om nu. Det här blir bara lite kort. Det här är bra att veta inför när vi ska göra saker och ting i WordPress. För när vi gör någonting i WordPress så behöver vi naturligtvis hjälp hela tiden. Och vi kommer att ställa oss frågor som vad är det vi ska göra och hur kan vi lösa det och vilken hjälp kan vi få med det där. Svaren på alla frågor finns i WordPress Codex. Så vad är det där för någonting? Codexen är dokumentationen för WordPress och den här dokumentationen den är liksom uppdelad i några delar. Man skulle kunna kalla WordPress Codex för en cyklopedi över kunskapen om WordPress helt enkelt. Om du surfar till codex.wordpress.org så kommer du till startsidan vad det gäller codexen. När du googlar på dina frågor så kommer du oftast att landa på WordPress Codex som är då dokumentationssajten för WordPress. I Codexen hittar du allt möjligt och det finns mycket bra grejer man kan lära sig. Och inte nog med att det finns dokumentation om saker och ting, det finns även best practice för saker och ting och man kan spendera en vecka med att läsa det som finns på WordPress Codex och det är en ganska bra investerad vecka. Ihop med WordPress Codex så skulle jag även kunna rekommendera en webbsida som är developer.wordpress.org som är utvecklarnas så att säga egna hjälpsida och Codexen och Developer de jobbar lite ihop och de innehåller oftast länkar till och tillbaka från och till varandra så att säga. Så de där två ihop de är ett oslagbart par för när du kodar som sagt så behöver du ofta hjälp och du vill veta vad det finns för funktioner som är typ liknande funktioner mot det du vill ha och så vidare. Så alla de grejerna hittar du i WordPress-codexen eller i developer.wordpress.org. Så det är mycket, mycket bra sajter att lägga på minnet, helt sonika. Så där, det var bara lite kort om WordPress-codexen. Och gå gärna in och kika där och se vad du kan få reda på. Det är en wiki så du kan faktiskt lägga till saker också helt själv. Så Codexen är ett superbra ställe. Där finns allt vad dokumentation heter vad det gäller WordPressen. Och den rimmar väldigt bra ihop med developer.wordpress.org. Och det är de två bra ta-ställena att hitta saker och ting på. Sen så finns det ju såklart Stack Overflow och så vidare. Men det här är de officiella kanalerna så att säga.